Hej och välkommen till Växt Hobby i lägenhet. Jag har faktiskt köpt en kontakt här till min nya mobil så jag kan prata och ljudet hörs. Nu tänkte jag göra, ni ser de här som jag planterade här nyligen behöver ju mycket snart en förlängning. Och då har jag tänkt försöka göra en kort video här och visa hur jag har gjort. Det går ju att göra på så många olika sätt. Men just det här med plast här i Sverige har ju varit väldigt svårt att hitta. Och jag hittade ju till slut på Akademibokhandeln en sån här Office Folders. Och tänkte att det här kanske går att använda. Och det gick det ju. Nu är de här mosspålarna till mina Pink Princess, White Wizard. De är lite smalare än vad jag brukar göra, men jag tror att det ska funka i alla fall, för jag med vattningen och så. Ja, så den här räcker då till tre baksidor. Jag tänkte jag skulle försöka visa lite hur jag har gjort. Sen vet jag att det här går att göra på så många olika sätt, så jag klipper bort den här kanten här så att den öppnar upp sig. Så. Nu ska jag försöka ta det lite lugnt här, för jag tror sist när jag gjorde det här då stressade jag på, så man blir lite stressad av inspelningen, men då klippte jag snett och det blev som det blev. Så öppna det här då bara. Så. Så lång blir den. Men då ska jag ju klippa av den här. Och då delar jag den här i tre bitar. Men det är så här att det är nu bara till de här. För jag brukar dela den här i två ganska stora bitar. Och så sen klipper jag bort den här biten här brukar jag. Men jag har ju mätt här då förut och sett att det är 10. Jag tror det är 10 centimeter. Den är precis 30, ja det stämmer. Och då hade ju jag en penna här som jag tydligen har lagt undan då. Det är alltid någonting jag hittar. Så och så, då får jag märka ut här. 10 där. Och 10. Oj. Det roliga är att när man börjar jobba så här så märker man att pennan matchar ju här med mitt måttband. Men det var helt oplanerat. Så, och så då där klipper jag. Och så här nere ska jag ju också då göra. Så att jag 10, där är 10 och här är 20, där. Och så. Så ska jag, då drar jag. Jag hade inget annat att lägga under så jag klippte upp en säck, en sån här plastsäck. Alltså sopsäck, soppåse som är genomskinlig klippte jag upp och la på bordet för att skydda det här bordet lite mot allt. Men det gör väl inget. Allt behöver ju användas, det är ju inte till för att stå som någon utställning. Så där tror jag kan bli bra. Ska jag mäta för säkerhets skull. Det ska vara 10 cm för varje då. Där är 10. Där är 10. Där får jag nog klippa lite ner mot den där. Så det här kan bli snett. Så att det inte blir snett då. Här ska jag klippa mot den där då. Så, var en bakgrund klar. Och sen är det ju tre stycken jag gör. Men jag tänkte kanske det räcker med att jag visar på en hur jag brukar göra då. För jag tänkte, man behöver ju inte göra tre stycken så här. Den här grejen där nere,
Ni ser, den brukar jag se till att den kommer i botten så. Sen har jag ju då, nu har jag gjort tre då. Och jag kommer att göra tre. Men jag tror jag filmar bara en. Vi får se hur jag gör. Sen har jag ju då det här nätet då som jag klipper ur. Och jag använder sax för att klippa det här. Och jag tycker faktiskt väldigt bra om den här. Jag tror jag köpte det på Hornbach. Och det här var bättre än det jag hade började med. För jag började att göra mosspålar med hönsnät. Ja, egentligen började jag att göra med såna här nät, fruktnät. Man börjar med någonting. Men det här är det som jag tycker är bäst just nu då. Så har jag klippt de här redan. Och till de här korta så jag brukar räkna 1, 2, 3, 4, 5. 5 rutor eller hål eller vad man ska kalla det för. Och sen brukar jag också göra så här att jag lägger det här. Och så sen, ni ser, jag vet att det här ska vara, det här ska vara mindre där. Det ska vara liksom ett, man kan ha dem ännu mindre också. Alltså, så att när man då sätter fast det så böjs det så. Så blir det en böjning på det. Men jag tror att det var 5 jag hade. 1, 2, 3, 4, 5. Jag måste räkna här. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, det stämmer. Och för att göra hål då. Jag har gjort väldigt tätt med hål. Så att jag tror att det räcker med varannan. För om jag då kryssar i här. Oj. Och så kryssar jag så här då, där jag ska göra hålen. Men så brukar jag ändå bara sätta buntband på varannan. Så att jag bränner hål här sen. Nu sätter jag kryss här. Och jag ser ju då att nu blir det precis mitt emot här då som jag ska göra. Det är inte alltid det blir precis mitt emot. Mitt emot det hålet då. Sen. Och som jag har sagt. Ni vet alla. Jag kan inte speeda upp inspelningen. Eller uppspelningen. Eller så. Jag är inte duktig på sånt. Så det blir som det blir det här. Och nu är det ju så här också. En jätteviktig sak. Att man gör hål här bak. I mitten. Och då brukar jag måtta ungefär så att jag tar med ögonmåttet. Men jag ska sätta i min lökolv, den här. För det tar ett tag innan den blir varm. Och jag brukar ha ventilation ordentligt på. Alltså jag brukar... Så, nu satte jag i kontakten. Jag brukar ha upp balkongdörrar och ventilation här ordentligt. Nu har jag inte öppnat dörrarna här för jag mörklar lite i fönstren. För jag tror att inspelningen blir lite bättre. Men när jag gjorde de här som tidigare idag, eller videon då på, så hade jag inte fyllt i mossa. De här, jag hade ju inte fyllt i mossa då. Utan när jag monterar upp dem så fyller jag i mossa i efterhand. Och det är faktiskt svårare på något vis, tror jag. Tror jag, säger jag. Jag tror att man är smartare ifall att man sätter i mossan. Nu innan man har satt buntbanden på kanterna. Då. Men jag tror jag kör. Jag gör alla hål i alla fall. Den är inte riktigt varm. Den håller på att värmas. Det tar en stund innan den blir riktigt varm den här. Men alltså det är det bästa köp jag har gjort. I och med att jag håller på med så. Nu ryker det här. I och med att jag håller på med så mycket mosspålar och så.
bara bränner hål så här. Nu tar ju det här sin tid innan jag är klar med det här så. Jag känner ingen lukten av det här plasten, för det brukar, den brukar fastna på själva lökkolven och då börjar det lukta när det är slut det här då. Och så på andra sidan också de, där jag har satt kryssen, gör jag så här. Det här går nog fort, det är ju inte så stor mosspåle. Det här är ju en liten, men det här är tänkt att det ska bli en liten förlängning då till de här som jag har. Det ska vara intressant att höra hur ljudet blir, för jag har precis köpt den här. Det är första gången jag spelar in med det här ljud, med den här förlängningen, alltså ljudkontakt till batteriladdare. Jo, en viktig sak här nu, det är att man gör hål här. Här upp, här då. För buntbandet som sätter fast sig i pinnen. Så, och här nere. Här nere skulle jag vilja göra så att jag tryckte ner en bit. Jag tror jag gör hålen en bit upp här bara, så. Men sånt där kommer man på efterhand. Nu ska jag stänga av den här. Nu ryker det och nu börjar det lukta. Det är nu först det börjar lukta. Och då brukar jag lägga den här under min fläkt på spisen då. Så att det dras ut där. Ibland, men så. Och nu är det dags med buntbanden här då. Det blir ju en tråkig video det här, men man kan ju prata något roligt. Jag hade en rolig historia att berätta, skulle jag väl göra det, men jag har ingen på lager. Jag gör så här att jag sätter varannan. Jag gör så att jag sätter varannan, och det här har tagit tid för mig innan jag kom på vilket håll man skulle vrida dem här åt. För de är alltså, jag sätter varannat hål bara, så att, för buntbanden är bra att spara på ifall man behöver till fler mosspålar. Men nu förstår jag inte vad jag håller på att klanta här. Så brukar inte jag dra åt fullt ut första gången, utan jag brukar gå, ifall att ja, det blir snett och så. Nej, så. Jag tar varannan. Jag vet inte hur man ska hålla så att man ser. Nämen. Så. Jag har ju gjort för mycket hål här, men det gör då detsamma. Man tror ju att mossan ska ramla ut annars. Man måste liksom, så här nere är ju viktigt att det blir. Ja, eller här nere var det ju kanske att den här ska ju sättas ner liksom i den andra. Så det ska ju som möta. Jag tror att jag låter det vara längst ner. Så där. Så. Och så drar jag åt sen nu när jag har lagt den så här då. Drar jag åt här och klipper av. Så där. Det ska vara intressant att se hur det blir när jag lägger mossan, för det har jag inte gjort på de andra innan, utan
Nu kommer jag att lägga mossa i den här och stänga igen. Och sen ställer jag dem ute på balkongen så att de får torka där ute tills jag behöver den. Och mossan har jag här. Den hade jag. Den är ganska blöt, men det gör inte så mycket för att den ska ju torka nu då. Den kommer att torka. Och jag vet, jag har märkt på mina växter. Det är så skönt när man törs säga att man har märkt det. Och inte första gången man gör det. Det här att när det är mer luftigt i mossan. Då är det som att de trivs bättre, rötterna. Och de växer som bättre in i den. Man får liksom inte ha för hårt. Jag tycker ju det här verkar lite och så. Men jag vet inte. Vi får väl se. Alltså jag tror nog att jag sätter ihop den så där. Fast det känns som att det är väldigt lite. Nu är jag väl lite snål också. För mossan har ju blivit så dyr. Eller blivit dyr. Den har väl alltid varit dyr kanske. Och sen är det så att man tycker att det är för lite. Så går det ju att peta in mossa genom de här hålen. Nu sätter jag också lite varannan, inte i varje hål som jag gjorde, utan jag sätter lite så här att jag kan ju sätta senare ifall att jag märker att det behövs. Så. Jag drar åt allt det här nu och sen ska jag klippa av. Där behöver jag nog sätta en till någonstans. Så här när den är en liten mosspåle då går det att visa på. Men när det är en stor och det tar ju en väldigt lång tid att göra. Så där, nu har jag en liten förlängning här nu då. Och jag gjorde ju den så att, men oj, nu ramlar det. Titta vad jag gör, jag river allt. Det är alltid något sånt där kul som händer. Den här då, jag tar upp det där sen. Tanken är ju nu då att, jaha, vet ni vad, de här får man ju inte glömma att sätta i de här buntbanden där. Men tanken är att sätta det här nu som kontakt här nere då. Och på något vis vika in plastgrejen där så att det blir stöd. Så tänkte jag göra så. Ser ingenting. Men alltså om ni förstår vad jag menar. Så att jag har inte mossa ända längst ner. För jag kommer att trycka in den här. Så att den blir stabilt där. Men sen är det ju mosspinnen här bak då. Som håller upp det. Så ska jag ju sätta buntband här då. Men jag behöver ju inte förlänga nu. Vet ni att alla de här jag har ramlat. Och jag har ju värsta jobbet här nu. Och plocka i ordning. På allt som jag har rivit ut. Det här är helt underbart. Sånt här gillar ju jag. Det här tycker jag är lite kul att visa. För så här händer det. När man är en liten plantfantast. Då, kolla här hur det har rasat ut jorden. Upp i och blandat sig med de här pinnarna. Och här också. Har den här ramlat ner och farit. Alla ramlade på en gång. Det var ju kul. Så.
Nu står de upp. Och så. Det var en liten kortis. 20 minuter på hur jag... Ser ni all röra jag har här runt omkring? Hur jag försöker göra en förlängning, alltså en... Ja, en förlängning till de här som jag har gjort nu då. Så att det är färdigt så fort de har växt. Jag ställer ut den här på balkongen så den får lufta sig och torka. Och nu så ska jag städa upp här. För jag orkar inte göra klart de andra två. Men jag måste städa i alla fall. Och ladda upp den här videon. Tack igen alla som tittar. Och sen får ni ha en fortsatt trevlig vecka. Hej då. Sa jag det att det här är en kanal som heter Växt Hobby Lägenhet. Och jag har hobby i min lägenhet med växter. Och de växer ju så att det blir lite för mycket. Och jag försöker klippa och greja och förminska det hela. Men de växer på ännu mer. Ju mer jag klipper desto mer växer de. Det är lite underligt det där hur det kan vara. Pink Princess. Med sina blad här. Jag såg den här, den var ju jättefin. Den blir så fin när man filmar dem. White Wizard. Och den vita prinsessan. Med halvmåneblad här. Så var det med det. Ser du här vilken röra det blev här. Hej då, på återseende om ni vill.